A lot of people stopped 2 days ago here, more than 6 hours to wait. Lyft på fötterna. Ja. Mina stämmer, jag har dem i tyvärr. Vad har de för vattenbommar här? 20 meter djup så hinner man inte upp. Gulliga ungar. Och så ser de större ut framme då. Smalare bak. Jag får lämna dig. Och det ligger någonting i det skam med rött på huvudet och mörker med rött på huvudet. Vilken? De är rupier i skam. Rupier i skam. Thank you.